Det här är Woods mest populära ultrasoniska luftfuktare, VHU 600. Den är perfekt att använda såsom i sovrum eller på mindre kontor. Det här är en ultrasonisk hybridluftfuktare som både avger kall och varm ånga. Den har också funktioner såsom hygrostat så att du kan ställa in vilken önskad fuktighetsnivå du vill ha. Den har ionisering, timer och också att du kan ställa vilken fläkthastighet du vill använda när du ska köra maskinen. Tryck på standby-knappen för att starta luftfuktaren. Tryck på fläktknappen för att välja önskad fläkthastighet. Välj mellan fyra olika fläkthastigheter eller auto mode. Den kommer nu välja fläkthastighet efter hur den omgivande luftfuktigheten är. Tryck på setting-knappen för att välja önskad luftfuktighet. Nu kommer luftfukten bara gå när luftfuktigheten är lägre än det önskade läget. Tryck på ion-knappen för att starta ionisering. Tryck på den igen för att stänga av. Tryck på värmeläget för att starta värmeelementet i luftfuktaren. Du kommer nu producera en varmare fukt som kommer ut ur luftfuktaren. Den ger en lite mer tropisk känsla i rummet. Trycker man igen så kommer bara kallånga att produceras som ger en lite friskare och fräschare fukt. Tryck på timerknappen för att välja hur många timmar du vill att luftfuktaren ska gå. Välj mellan 1 och 12 timmar. Tryck igen för att stänga av timern. Woods VHU 600 är utrustad med ett litet aromafat. Tryck in och dra ut aromafatet. Droppa på vätskan på kudden och placera tillbaka den igen. VHU 600 har dessutom luftfuktighetssensorn på sladden, skilt från maskinen, för att göra mer precis avläsning av luftfuktigheten i rummet. När vattentanken är tom så stänger maskinen av automatiskt. För att fylla på vattentanken igen, börja med att låsa upp låset på sidan. Lyft sedan tanken. Det kan vara så nu att maskinen är full med vatten och det är helt naturligt. Så tänk på det om du bestämmer dig för att flytta maskinen vid något tillfälle, att det kan då rinna ut om det är så att du lutar den. För att fylla på vattentanken, skruva upp korken på undersidan. Fyll på med vanligt kranvatten och sedan skruva tillbaka korken igen. När den sitter ordentligt så ställer du tillbaka vattentanken på luftfuktaren och låser låset. Under årets kalla månader, som till exempel på vintern, är det naturligt att luftfuktighetsnivån sjunker. Den här produkten är perfekt för att höja luftfuktighetsnivån igen till en mer behaglig och hälsosam nivå. För att hitta mer information, att registrera för förlängd garanti, men också att hitta din närmaste återförsäljare, vänligen gå till woods.se.